Hej, Madeleine Magnusson här och Success Education. I den här filmen så kommer vi att prata om EFT tillsammans med hur jag kan knacka på mirakler. Om nu EFT är något nytt för dig, så gå till vår introduktionsfilm på hemsidan successeducation.se för att se på hur du knackar först. Okej, i den här filmen så är det bara en positiv runda, och det är för att verkligen höja vår energi upp till skyarna. Om du är familjär med The Law of Attraction, alltså lagen av attraktion, så känner du till om att våra känslor skapar vår framtid. Så därför är det viktigt att veta vad är det för känslor jag behåller. Och med hjälp av den här att knacka på en positiv runda så kan jag lyfta min energi för att lättare skapa det jag vill. Jag ska berätta att när jag började knacka på den här om mirakler så hade jag gjort det kanske 2-3 veckor. Och då ringde säljansvarig på Tylösands hotell och frågade om jag ville hålla ett föreläsning för en stor kund. Så då gjorde jag gärna om det här med tankens kraft. Det visade sen att den här kunden, den har blivit en av mina fasta kunder idag. Så att det kan hända väldigt mycket. Okej, ska vi ta och köra? Vi börjar på karatepunkten. Så bara säg efter mig. Även om mitt liv känns bra, är jag öppen för att något nytt och riktigt häftigt ska hända. Även om jag är nöjd med mitt liv just nu, gillar jag idén om att något riktigt stort är på väg till mig. Även om jag är tacksam för det liv jag lever, är jag öppen för att något nytt och spännande och häftigt kommer hända. Och så börjar jag på ögonbrynet. Något riktigt stort är på väg till mig. Jag kan inte fatta det. Under ögat. Jag har redan börjat. Under näsa. Jag känner mig så lycklig. Känns som jag hoppar upp och ner. Jag ringer alla mina vänner och berättar om detta fantastiska. Det är något enormt på väg. Wow, jag kan inte fatta vad det är som hände. Något riktigt, riktigt stort är på väg till mig. Något fantastiskt. Jag känner mig helt överväldigad. Jag kan inte fatta vad det är som hände. Jag blir helt exalterad. Något enormt är på väg till mig. Jag känner mig så lyckligt lottad. Något fantastiskt är på väg till mig. Och så bara ta ett långt djupt andetag. Känn efter hur det känns i kroppen. Känns det häftigt? Det känns som att wow, var är det någonstans? När kommer det? Om du vill veta mer så gå gärna in på min hemsida successeducation.se eller mejla mig och berätta för mig vad som hände när du knackade på de här rundorna. Tack ska du ha. Jag önskar dig en riktigt bra dag.